jag ska nu prata med Jakob Goldspur som fortsättning på senaste avsnittet. Och han ska kanske berätta för oss hur vi kommer in i Epona. Hej där, hur kan du hjälpa mig? Du kan hjälpa mig på många sätt, du. Jag vill hitta den hemliga stigen över Grådagsbergen. Varför tror han, jag, att han vet det? Men försök inte lura mig nu, gubbe. Jag vet det här. Jag vill att han berättar var den hemliga stigen över Grådagsbergen börjar. Han ska berätta, men han är inte säker på att jag kommer gilla det han har att säga. Ahopp. Det började med att hans pappa fick en idé. Och det måste alltså ha varit ganska länge sedan, för den här han är ju gammal. Och förr i tiden så var platsen där stigen började nedskriven på papper. Men det var för osäkert, tyckte herr Goldspur. Han kände en druid i Veildale och med druidens hjälp så konstruerade de en kompass. Och kompassen visar vägen till stigens början, men bara om man använder en hemlig fras som aktiverar magin i stenarna som vaktar vägen. Åh, herregud. Jättesmart och lite coolare än en bit papper. Och alla i familjen Goldspur får lära sig fraserna som barn, men kompassen vaktas alltid av den äldste i familjen. Och därför är det Jakob som vaktar den. Men kompassen är borta. Den går inte att komma åt just nu, sen i alla fall. Varför inte? Han vill inte prata om det, men jag vill veta vad det är för någonting. Och jag måste lova att inte skratta. Självklart är det så att tvillingarna fått låna den av honom. Och de tyckte de var fin att titta på. Eller han trodde att de skulle tycka det, men de hade lite planer, så de har gömt den. Och han försökte leta efter den, men ja, det här gick inte så bra alltså. Så ungarna har glömt var de har gömt kompassen. Och han har letat som en tok, men den är borta. Och vi kan inte komma på var kompassen är någonstans. Strålande. Ingen har velat berätta var vägen börjar på flera decennier, så att han tänkt, eller ingen har velat veta var vägen finns. Ingen, ja, jag vet inte vad jag sa för någonting. I alla fall, han trodde att han skulle ha ungefär 20 år på sig att leta. Jag tror att han hade hunnit dö om 20 år. Men jag ska se, för jag kan fråga tvillingarna och kanske få ett svar på det här, om vi har tur. Så vi pratar med Hannibal. De där två små råttorna, att de hittar på sånt här. Ska vi se här. Hörru du, din lilla skurk. Stopp. Jag vill inte leka, men jag vet vad kompassen är. Den har de gömt jättelistigt. Jag kommer aldrig hitta den. De där två. Kompassen är superlistigt gömd. De kommer aldrig berätta var den finns. Men de vill ha godis. Ska jag ge dem godis? Helst inte. Men det verkar som att det är min enda chans att faktiskt få en lösning på det här. Var kan jag ta godis? Angus brukar alltid ha på sig godis, så jag kanske kan få av honom. Men ifall jag inte skyndar mig kanske jag glömmer bort var kompassen finns. Små glin, alltså. Okej, vi snackar med Angus. Ser ifall han kan hjälpa oss. Så jag berättar vad det är som pågår. Jag behöver bara muta dem för att få ordning på kompassen. Och Angus tycker att jo, men ifall det är något väldigt viktigt så kan vi ju ge dem godis genom att vi specialpreparerar det. Så i hagarna här utanför så växer det en massa krutpeppar, och det är en blomma som är jättestark. Den är helt ofarlig och funkar bra i olika maträtter, men man äter helst inte som godis för det är väldigt, väldigt starkt. Så jag ska hämta lite krutpeppar och sen så ska vi hälla det på tvillingarnas godis. Jag vet inte ifall man som pappa ska uppmuntra sånt, men okej, kör på. Vi går ner till hagen och plockar krutpeppar. Och det är denna gula växt. Som växer lite här och var här inne. Pro. Kan vi ta den här borta? Utan att bli översprungna av hästarna. Och så går vi upp igen. Oh, hopp. Stopp. Och så går vi hitåt.
Ja, jag pratar alltid med hästarna i spel, okej? Okay? Jag har inte börjat smacka än i alla fall. Prov säger jag, men jag har inte börjat smacka på dem. Hänt någon gång. Så, nu ska vi ha godis med krut i. Åh, herregud. Här är två klubbor doppade i krutpeppar. Och det ska vi se ifall det ger tvillingarna lite att tänka på. Så, om de inte hjälper mig så kommer de aldrig få någonting som inte är kryddat. Det känns lite evil, men okej. Okay. Så, barnen är glada. Ett tag. Och nu är de inte så glada längre. Det är jättestarkt. Så vi ger barnen vatten ifall de lovar att berätta var kompassen finns. Så jag får en hink och fyller den borta i pumpen. Pumpen är här bredvid huset. Och nu får de dricka och så kanske vi får veta var den finns, den här kompass. Det var inte snällt, säger han, men jag vinner för den här gången. Och det var ganska roligt ändå. De har inte tänkt på att man kan ha så kul med krutpeppar. Så ska jag försöka lura deras säkert farfar nästa middag. Men kompassen. Ingen aning var den är. De gömde den supersmart. Jaha. Så de vet inte ens själva vad det var. Men minns han någonting? Någonstans högt upp. I en av silosarna. Okej, så det får jag leta efter själv för de ska plocka krutpeppar. Hej svejs. Ja, det finns två stycken silos här på gården. Och jag är ganska säker på att kompassen är där nere faktiskt. Bara så vi slipper hålla på och kuta runt här uppe och slösa tid. Det är väldigt roliga uppdrag det här. Särskilt om man inte haft uppdrag på länge så är de fantastiskt roliga att göra. Eller om man inte har spelat på ett tag. Just för att det tar ju nästan en timme att spela igenom allting. Om man nu ska börja med att prata med Herman och sen faktiskt gå hela vägen till Epona. Så det är långa uppdrag. Det är bra uppdrag. Det är kul uppdrag. Så det är nice. Och den här silon funkar på exakt samma sätt som Big Bonnie silo. Där ute vid Barney. Nej. Aha! Titta! Goldsburg-kompassen. Nice. Då går vi och snackar med Jakob. Skuttar upp på min springare. Och springer fram hitåt. Kuta, kuta, kuta. Jag hittar kompassen. Jättefint. Och nu vet vi vad tvillingarna hade gömt den. Och han är inte glad för där får de ju inte leka. Så han ska snacka med de små illbattigarna. Först och främst ska han visa mig hur kompassen fungerar så att jag kan hitta stigen. Och det vore ju ganska bra. Skulle underlätta saker lite mycket. Så här funkar kompassen. Först måste jag ta fram den och säga de magiska orden ogyllene kompass, Goldsburgs väktare befaller dig att visa riktningen till den hemliga stigen. Och lite bombastiskt tycker Jakob. Men vi får stå ut med det nu tyvärr. Så då får jag ta ut kompassen och säga orden. Sen kommer visaren på kompassen visa riktningen till den magiska sten jag behöver gå till härnäst. Och jag kommer fram dit så får jag placera kompassen på stenen och säga en fras som låter ogyllene kompass, Goldsburgs väktare har nått sitt mål. Och då kommer kompassen visa riktningen till nästa sten. Och så gör man om samma sak och så nästa sten och så gör man så tills man kommit fram till hemliga stigens början. Och varför kan kompassen inte visa direkt? Vet inte. Kanske för att vi ska få springa runt ytterligare lite mer över Jorvik. Så nu förstår jag att kompassen funkar. Och han hjälper mig få igång den till att börja med. Och då ser man den här nere på kartan. Och det här är faktiskt superenkelt. Det är svårare, liksom det ser svårare ut än vad det är. Så om jag går upp här och bara vrider mig i rätt riktning som kompassen går åt. Så vet jag det är på rätt spår. Och jag kan inte riktigt göra det nu för att vägen inte går åt det hållet. Men se också att så fort som jag börjar svänga så rör sig kompassen också. Så försök bara att hålla er i den riktningen som kompassen går åt. Så kommer saker och ting bli väldigt enkelt. Så
Så här ser ni att jag måste vrida på mig. Då vrider jag på mig. Och här har vi en sten. Då använder vi kompassen. Klick. Och saker och ting börjar lysa. Och då lyckades jag hitta första stenen. Så får man klicka på den förstås. Kompassen snurrar jättefort runt, runt, runt. Så man säger frasen. Och om man har tur så börjar kompassen visa nästa sten. Så. Då fortsätter jag ner här. Jag vet att vissa har haft lite svårt med kompassen. Men den är inte alls svår att använda. Man får bara ta det chill och så lite lugn och ro. Försöka lista ut vart man ska någonstans. Så här får jag svänga ner här. Nej. Och så får jag gå upp här. Där har vi den. Så använder vi kompassen. Då fortsätter vi. Exakt samma sak händer vid samma sten. Eller vid alla stenar. Så man får helt enkelt bara klicka sig vidare tills man får vidare instruktioner. Då ska vi ta oss... Vänta. Pro. Då går vi upp här. Nej. Och så ska vi hitåt nu. Och sen också förstås, om man har gjort det här så vet man ju var stenarna finns. Att det är mycket svårare med det första gången. Jag tror att just den här stenen vi är på väg till nu är nog lite svårare att hitta faktiskt. Så nu ser jag att nu bytte den ändring helt och hållet. Bytte den riktning helt och hållet. Bytte ändring. Åh. Så då hoppar jag upp här. Och så når jag bedrövde dus farm. Jag har inte varit här förut för att jag aldrig haft anledning till att vara här i spelets uppdrag. Så kommer ni här. Man ser att nu börjar jag komma lite åt rätt håll. Om tittar på kompassen. Och här har vi en sten. Klickar vi oss vidare här. Det är nice att få rykte med Goldspurs också. Jag kommer få en transport som hamnar upp hos dem ifall jag får rätt rykte med dem. Jag tror jag har ganska mycket kvar för jag tycker det är så otroligt tråkigt att leka barnvakt med tvillingarna. Så nu fortsätter vi hitåt. Och det är inte alls långt kvar till nästa sten. Fortsätt. Och här uppe har vi den. Och nästa. Nu börjar vi närma oss Grådagsbergen som det verkar. För om man kommer hit och slutligen tar denna sten. Så öppnas en väg. Så kompassen slutar röra sig och jag är framme vid mitt mål. Och här bakom ser vi en gammal stig, nästan helt övervuxen. Men det här måste vara rätt ställe. Så det blir lite spännande. Jag hittade den hemliga stigen, klappte mig på axeln, klappte Rapido, klappte min katt. Och härligt, dags att sticka tillbaka till Herman och berätta att vi har löst det här. Och då jag har hämtat Herman så ska vi sätta igång med den stora resan. Så vi gör så att vi går och pratar med honom och sen kommer vi bryta och i nästa episod så kommer vi gå upp för stigen.
Just för det blir så otroligt långt det här annars. Och dessutom så tror jag att det blir lite för jobbigt för... Det blir för jobbigt för mig för att prata så länge och för jobbigt för er att titta så länge. Så det är bättre att vi delar upp det i olika delar så tittar man på det man vill. Åh, härlig skog. Det ska bli lite mer hända här inne i skogen. Galloper Thompson har ju varit här inne nu under Halloween. Skrämt livet ur många spelare. Annars så händer det inte så mycket här. Man får ju plocka bär under Allhjärtans dag. Det är ju trevligt. Någonting är fel med dimman här nu. Det ska inte ens vara någon dimma här över vargängen. Oj, jag såg det där på himlen. Gud vad konstigt. Undrar ifall det är Jon Jarl på den statyn. Jag har faktiskt aldrig riktigt kommit fram till exakt vem det är. Det är bara en staty, så jag har aldrig riktigt tänkt på riktigt vem det är. Men det... Nej, det kan inte vara Jon Jarl. Det ser ut att vara någon snubbe från typ 1600-talet. Jon Jarl var här på 1200-talet. Han landsteg 1218. Måste det ha varit. Ja. Ska vi in här. Och tänk nu på att jag har två stycken uppdrag som jag ska lämna in. Dels det från Dorit i föregående avsnitt och dels det som kommer nu från kompassen. Och de här två uppdragen måste båda lämnas in till Herman för man ska kunna fortsätta med det här. Självt bra, jag har löst Jarlasons skiffret. Och där står det hur man tar sig förbi alla fällor på den här hemliga stigen. Perfekt. Så här är man får läsa det. Om jag memorerar allting så ska ni hjälpa mig att komma över stigen. För snart är vi redo att bege oss. Och jag har ju också hittat var den här stigen börjar. Så att vi kan komma upp på den, för det hade varit ganska bra. Så, vi är redo att köra. Och det kommer vi göra i nästa avsnitt.